Okej, god morgon och välkommen till Teneriffa. Solen skiner, klockan är 8:58. Har faktiskt vaknat för inte så länge sedan. Vi tränar 9-11. Nu sitter jag precis vid en bilväg här, men det går. Nej, men vi tränar 11 till... Så är 9-11. Vi tränar 11-1. Vi är här senior- och juniorlandslaget. Juniorerna är här i en vecka och seniorerna är här i två. Superkul. Jag funderade lite på om jag skulle vlogga en dubbeldag eller två dagar. Och typ så dela upp det att en dag när vi tränar och bara fokuset är på... Ja, men träning, eftersom att man vill ju gärna visa när vi liksom kör vanligt i vattnet, kanske något fartpass, när vi är den här flummen, gym och ja. Och på söndag är vi faktiskt helt lediga. Så jag tänker kanske att vi vloggar på söndag också. Men vi får se. Vi börjar med den här dagen i alla fall. Ska ni och käka frukost. Sen så ska jag... Oh my god, där kommer Tony. Jag ska precis säga ensam. Hallå. Vi ska gymma. Och sen simmar vi. Och då ska vi faktiskt vara i flummen. Så det ska jag filma. Good morning! Good morning, sunshine. How are you? Nu kör vi. Wow! Vi kom verkligen i pensionärshuset. Men ska visa vad som äts till frukost. Yoghurt med müsli som jag tagit med hemifrån. Kiwi. Glutenfria knäckebröd. Lite äggröra. Ostskinka. Kaffe och vatten. Oskar, vad äter du? Jag tittar på pannkakor och brochures. Men jag käkar annat. Det var någon annans tallrik du stod där. Min tjej är lite nyttigare. Okej, dags att börja packa väskan. Kom precis tillbaka från frukosten. Och vi ska som sagt gymma innan sim. Det ska bli kul att visa flummen, för att det tror jag kan vara intressant. Vilken bikini ska jag ha? Orange. Eller blå, grön. Det blir den. Det blir jättebra. Jag har förresten köpt en kamera. Den filmade jag inte med sist. Hej hej. Så förhoppningsvis är det lite bättre kvalitet och ljud och sånt. Wow, då ser man inte den här utsikten. Jag vill visa runt i rummet, men det är inte jätte, alltså, det är inte jättestädat just nu. Men ja. Allt tar verkligen mycket längre tid plötsligt när man ska filma det man gör. Och om du undrar vad det här är, så är det ett R. Från en liten olycka som jag råkade ut för när jag svimmade och slog i. Nu ska jag knacka på Mischa och Sara, så ska vi gå till gymmet. Vi har kommit en liten bit på vägen. Vi ska gå upp dit. Vi tar och går typ en kvart. Ungefär. Ja. Så vi ska börja, allt ligger på samma ställe. Både friidrottsbana, gym och ja, då en simhall, vad heter det? Bassäng. Pool. Hola. Pose. Ja, show. Får lite bad vibes när jag ser
den här banan för att exakt där hände den stora olyckan för ett år sedan där Marcus skadade sin fot. Nu är vi framme. God morgon, torsdag nu. Nu är det gym och så ska vi snart hoppa i bassängen och det är flum idag. Ska bli kul? Ja. Kommer du sakna att simma i flumen? Ja, jag ska vi testa. World record pace. Exactly. Säg hej då. Så kul ska vi inte ha. Dansa då. Här har vi poolen. God morgon. God morgon. Det är en bra dag. Mycket bra dag. Fokuserad. Hallå där. Hallå där. Det är läget. Det är bra själv då? Det är starkt gymmet. Absolut. Vad står det på programmet idag? Det är lite teknik och koordination i vattnet. En timmes insim och sen så kommer vi gå in i simrännan och jobba lite 100 pace. Nice. God morgon allihopa. Okej. Vi gör det här, vi är inte långt fram, jag hoppar hit innan vi gör det som vi gör. God morgon och välkomna. Men så här, vi kommer börja med en tusing som går 100 frisim, 50 rygg, 50 bob. Bob är alltså butterfly kick on back. Sen har vi tre varv av en hundring kick med fenor, mjukt och fint på en 40. Följt av en hundring, den första 20 går powerstroke. Powerstroke går man 100 eller 200 tempo med lite extra fokus på armfackslängden. Okay. 60 easy looking good, bara mjukt och fint med bra teknik. Och sen sista 20 skall. Ja. Här har vi insimmat. Gamsan då? Fick du visa dem innan imorgon? Varför visar du inte det där gamsan hela tiden själv? Det var det du har igår i julen. Ser du hur obekväm man blir? Alltså du var ju inte sprang för att det bara... Damn, look at those guns! He must work out! Tony bara, nej, nej, alltså nej, nej. Andas. Men låt mig säga det jag vill säga. Man ska ha prenumeration på OnlyFans för att se mig. Var är vi? Det hade det med min mamma att göra. Hoppa i. Det är dags för flum. Det är min tur nästa gång. Jag ska köra så att kan vi se hur det ser ut. Det är en liten bassäng så här och så går vattnet i den riktningen. Så ska man simma i motståndet. Nu ska jag chilla. Är den varm? Ja, det är ja, jag ska hoppa in. Ja. Okej, ja. Thank you.
Vi är färdiga med passet. Drog ut ganska långt på tiden. För vi var tvungna att köra färdigt serien när vi var färdiga för loven. Men vi ska tillbaka och käka lunch nu och så är vi lediga resten av dagen. Även fast det blev väldigt molnigt helt plötsligt. So we'll see what we do. Lunch, ris, någon porkgrej, sås, grönsaker, pommes och ketchup. Kör en strategduva. Jag har smått in mig på nytt och är på väg upp på taket där flesta har lagt sig för att sola. Det blev faktiskt solen då, även fast det var ganska molnigt i slutet på träningen. Men ja, så beautiful. Är det varmt? Är det varmt? Det blev en liten timme i solen. Klockan var redan 3 när vi kom från lunchen liksom, så det kändes inte vits att lägga ut det superlänge. Nu är klockan 4:15. Jag valde att gå upp, ska sitta och föra över lite material och sånt och kanske börja redigera lite på det jag har gjort. Av mig all sol och solkräm och sen sist jag hade uppe kameran har jag bara suttit och redigerat på alla, ja på detta då, men hände inte så jättemycket mer idag. En lugn eftermiddag, vilket är välbehövligt och skönt. Ska gå och handla lite smått snacks till ikväll. Och sen så ska vi ner på middagen för dagens sista måltid i restaurangen. Det blir en ganska tung dag imorgon med både sprintpass och ett långt LSD på morgonen. Så det gäller att förbereda sig. Vi går till vår hylla. Ta den här. Annars ska vi inte sova. Okej, vi är tillbaka från middag och den lilla affären. Tänkte avsluta vloggen med en, oj vad jag blev, en liten room tour. Så ni får se hur vi bor. Och sen så ska vi bara chilla tills vi går och lägger oss om någon timme. Så det finns inte så mycket mer kvar att visa. Men rummet kan ni få se. Okej. Så här, ett litet vardagsrum. Och där ligger våra resväskor. Så att det här får det liksom vara lite stökigt. Sen här. Vi har ett badrum. Och där är också ganska stökigt. Och sen. Nej. Ja. Ett sovrum. Vilken bra.
Så här lyxigt har vi det. Men tack så mycket för att ni har kollat. Och ja, fortsätt skriva om det är någonting speciellt som ni vill se. Och om jag ska vlogga en dag till här. Och i så fall om det ska vara när vi tränar mycket eller när vi inte tränar alls. Och förmodligen hitta på någon aktivitet. Så godnatt och tack igen för att ni kollat.